Välkomna! Idag så handlar vårt Industry Talk om alla de som bygger fram miljöerna som platsavdelningen har hittat. Och ibland så är det också så att de är med och letar fram de här inspelningsplatserna. Det här samarbetet sker givetvis med många olika avdelningar. Lamporna till exempel i en miljö kan ju också fungera som ljussättning. Och om ett sovrum till exempel ska vara stökigt, ja, då kan klädesplaggen som en karaktär har haft också fungera som rekvisita i scenografin. Scenografinavdelningen kan också samarbeta med andra avdelningar som ligger lite längre fram i produktionskedjan. Till exempel VFX, för det kan ju vara så att vissa element i byggnaden eller vissa delar skulle kunna byggas fram digitalt. Men scenografi, stora byggen byggs ju oftast i en studio. Och ibland så kan man även bygga utemiljöer inne i en studio. För att sedan ta med och matcha den miljön till en riktig exteriör som filmas på plats. Dekor, möblemang och rekvisita bidrar till att berätta historien. Och ett specifikt föremål kan placeras i en miljö som en plantering och väcka tittarens nyfikenhet och bidra till själva att föra historien framåt. Sen kan det också vara så att spelrekvisita kan vara väldigt hjälpsamt för en skådespelare att komma in i sin karaktär och framföra sin handling. Så scenografi och rekvisita, det bidrar ju till att skapa filmens magi. Och det som vi ser i bild, det säger ju ofta mer än 1000 ord. Så välkomna till här med i studion idag så har jag med mig Josefin. Du jobbar som produktionsdesigner. Mycket bra beskrivet där tycker jag. Av vad en scenograf och vad liksom scenografiavdelning och så tycker jag. Ni är ju med riktigt tidigt i början och bygger fram hela filmens budskap. Och jag menar, en plats och ett hus är ju jättemycket om en karaktär. Och då samarbetar ni ju inte bara med ljus som vi sa, utan det är ju självklart också kostym och mask alltså för att bygga fram. Ja, men det är mycket samarbete. Vad jobbar du med nu? Nu har jag har en inspelningsdag kvar med Tillsammans 99. Som är en fortsättning på Lukas Moodyssons film som han gjorde Tillsammans. Som då var nästan 23 år sedan. Och då var jag med på den första Tillsammans som scenografiassistent. Och nu är jag med igen. 23 år sedan? Då har du hunnit med, vadå, 50 filmer? Nej, inte riktigt. Utan i och med att jag ofta kommer in väldigt tidigt i processen så tar en film ganska mycket tid i anspråk. Så jag brukar kanske göra en film om året eller så. Och sen så har jag fått lite barn och så där emellan. Så att det kanske har blivit 15 filmer eller någonting. Och så det några går andra. alltså? Ja. Det går alltså att ha familj och barn samtidigt som man jobbar som frilansare? Ja, men det går. Det kräver en förstående andra hälft. Som är med och hjälper till. Och sen så tror jag också att det kräver att man liksom inte hoppar från en film direkt in i nästa. Eller i varje fall inte har inspelning hela tiden, för då blir det ju... Och sen så vill man också träffa sina barn och så. Så att, men det går med bra planering. Så går det. Jag måste bara fråga. Skillnaden från Tillsammans för 23 år sedan och Tillsammans nu? Nej, men den nya då den handlar ju lite mer om vad blev det av livet. Och de här är ju samma karaktärer, liksom samma persongalleri som är med nu då de här åren senare. Så att man får en liten introduktion och sen så samlas allihopa. Så att det är en annan epok. Förra var ju 70-tal och nu är det liksom nästan millennieskifte. Så att men det är kul. Tycker du också att det har skett någonting i tekniken, alltså hur nu berättar ni samma handling, lite liknande miljö, men det 23 år har ju också passerat i hur vi jobbar och utvecklingen. Och lite senare så ska vi titta på lite teknik och vad man faktiskt kan göra för att bygga fram vissa grejer. Kan du tycka att själva sättet du jobbar har ändrats?
Ja, men det skulle jag nog säga. Då var jag ju scenografiassistent och jag började lite grann så att jag var scenografiassistent till olika scenografer. Och på så sätt förstod jag att så här, men folk jobbar lite olika, man kan liksom ta olika delar. Och sen så efter Lukas hade gjort den så gjorde vi Lilja Forever. Och det var den filmen som jag var ansvarig för själv då för första gången som scenograf. Och det är klart att det har skett väldigt mycket på det tekniska området, men också rent att det känns som att det finns en lite annan struktur nu. Hur scenografiavdelningen är uppbyggd och ja, men det är lite, förut var det lite mer ostrukturerat skulle jag säga, och nu är det lite mer, ja. Och menar det är också i takt, med den här första filmen jag jobbade, då var ju även jag mer oerfaren, och i takt med att man får så kan man lägga upp det liksom mer och mer strukturerat. Det är också det som, jag ska säga, det är också det som de här samtalen syftar till. Det är ju att vi är en bransch som håller på att växa och vi behöver göra tydliga yrken. Och det är ju därför, ni är ju så många filmarbetare, seniorer som kommer in här och sätter er för att tydliggöra. Så här kan vi jobba, vi jobbar inte så varje gång, men det här är ett default som vi kan utgå ifrån och det här kan du förvänta dig när du vill komma in i vår bransch. Men och vi ska prata lite grann om yrkesrollerna senare idag. Vi ska också träffa en scenograf som är med oss. Louise Drake kommer komma in lite senare. Och vi ska också träffa Rickard Virén. Vi ska besöka ett rekvisitaförråd. Och det är också områden där man kan arbeta och komma in i branschen och lära sig stilhistoria. Man lär sig vad saker och ting heter och sådär. Men nu vill jag bara fråga dig, om du gör ett projekt om året, hur väljer du det då? Vilka förutsättningar? Vad är dina kriterier liksom? Nej, men jag tror att dels så vill man ju att det ska vara liksom en intressant historia som beskriver någonting. Jag menar, när man läser manuset att man tror att det kan bli en bra film som man vill se. Men sen så känns ju också samarbetet med regissören avgörande skulle jag säga. Att man känner att man har en kemi, att man tror att man kan jobba bra tillsammans. För annars, alltså man jobbar ju ganska mycket och man engagerar sig otroligt mycket i det projektet man går in i. Och då, jag har än så länge varit förskonad från, liksom, men ibland har man talat om projekt där det är, liksom, det är bråk och fotografen och regissör, liksom, att det är massa konflikter. Och det känns som att det vill man ju verkligen undvika. Så att det är bra personkemi och att man liksom gillar samma saker tror jag är en bra grund. Och sen självklart att det finns förutsättningar att göra den visionen. Som man har, att det finns budget, att det finns tid och att det finns tid att också jobba ihop sig. Ja men verkligen, och det är ju liksom första grejen är ju det här med liksom en intressant historia, liksom rimlig regissör och sen också så förutsättningar som du säger, det är ju jätteviktigt att man får, och där tycker jag att vi som avdelningschefer som vi är har ett ansvar att också se över att finns det en rimlig budget för att genomföra det som är tänkt med den ambitionen. Får jag den personal jag önskar, den tiden jag önskar och får jag den budgeten för att kunna göra det som förväntas. Så det är ju väldigt viktigt och också liksom att man stöttar nya som kommer in i branschen som kanske ställer frågor då, hur ska man tänka och sådär. Så det är ju väldigt, väldigt viktigt för också att resten av avdelningen ska kunna jobba på ett bra sätt. Att man ska tycka att det är roligt då. Jag vet att du har ju du har gett oss ett par bilder och också lite filmklipp från det här senaste. Nej, det är inte den senaste, men det var ju alltså Triangle of Sadness var ju en fantastisk produktion och vi ska få förmånen att titta lite grann hur det samarbetet gick till, just det här med att när man har tid och man kan planera och det här är ju enorma grejer ni gjorde i den här produktionen. Ska vi se om vi har lite bilder så kan du berätta oss igenom den här processen. Ja. Nej, men där är ju Ruben och jag, regissören, vi hade ju gjort, det här var vår 3:e film tillsammans. Så då, och han berättade om historien tidigt och delvis då så utspelar den sig på en lyxyacht. Så att när jag läste det manuset så handlade det ju om att bryta ner, vad är det för miljöer som är med? Vilka ska byggas i studio eller inte? Och det kan ju finnas olika anledningar till varför man behöver bygga i studio. Det ena kan ju vara att man har fått pengar av en liksom, lokal filmfond och behöver bygga någonting. Och andra kan det ju vara
som i det här fallet med Rubens film, då var det ju att handlingen var ju på en yacht och vi ville styra gungningen. Aha. Så av den anledningen så visste vi att, och sen är det väldigt dyrt att vara på en riktig yacht också. Så vi gjorde så att min första tidiga period var att jag researchade yachts, liksom båtar, och tog fram några olika förslag som producenten då sen undersökte. Skulle det här kunna vara en båt där vi faktiskt skulle kunna göra våra exteriörer på? Ja, men interiörerna, alltså det går ju inte, därför du kan ju inte flytta väggar, du kan ju inte vara på en båt heller i flera år. Vad ska du ha utrustningen? Då får du ha en följebåt. Liksom. Ja, alltså yachten var i och för sig jättestor, så det hade ju, om det inte hade varit det där med gungningen så hade det var en jättebra miljö inuti. Men vi valde en yacht och sen så utgick jag från liksom fönstren på den, för att då var det som vi filmade soldäck och bar och olika exteriörer på den här yachten. Och sen så gick man direkt in. Och så var man då i en studio som just den filmen filmade vi. Det måste vi titta på. Ja. Nu ska vi se om vi har några bilder. Så ni börjar med den här yachten och så researchade du. Och så tänkte jag, okej. Och sen så blir det då att vi diskuterar vi storleken. Och jag gör en första skiss och en ritning på vad jag tror krävs i förhållande till. Då har vi sagt att det kanske ska sitta 40 personer, sen är det personal. Och vad är det som krävs för att få till de scenerierna som är planerade? Så då la vi liksom ut den tilltänkta storleken och gick runt där bara för att känna av om det kändes. Liksom. Så just den här bilden, den föregående bilden var en korridor, och det här har vi kommit lite längre, och då har vi byggt upp den här matsalen 2 meter upp i luften på en hydraulisk rigg, kan man säga. Och här har vi kommit i den fasen så att väggarna är uppe, och vi har då lagt ut schematiskt de här borden, och längst bort i hörnet till vänster där så är det en självspelande flygel som ska stå. Yes. Och nu gjorde du lite takeaway här, för jag tänkte när jag såg nästa klipp då blev jag så här, wow. Så vi ska be att få ladda det här, för att man tänker ju alltså att när man bygger en kuliss, då bygger man en kuliss. Men nu ska ni se hur den här kulissen är byggd. På när väggarna är uppe, och vi gör då tester på liksom hur mycket behöver man vinkla bygget för att saker ska komma glidande. Hur känns det liksom när man sitter där? Kan man gå runt och lite så. Så det här var ett första test när vi hade fått upp väggar och golv och sådär. Alltså hur många personer satt in när ni gungade det här? Nej, men jag var också uppe där och satt, och då hade vi liksom, det var så här spånskivegolv, och så hade vi lagt papp på. Så det var ju lite så här, det gjorde ju att alla stolar och allting gled när man började närma sig maxvinkeln. Och då hade vi också en diskussion så här, men vad ska vi ha för golv här inne? Ska det vara heltäckningsmatta eller ska det vara parkettgolv? Och då kände vi just också så här, nej men om vi har parkettgolv och allting börjar glida, då blir det kommer ta för mycket av handlingen. Det är inte det ska handla om, att alla glider runt. Och då sa jag också så här, men jag tycker vi kör heltäckningsmatta. För det är också en scen sen när folk börjar må lite dåligt och kräks. Och det är också mycket mer smärtsamt och på ett roligt sätt att man kräks ner i en vit heltäckningsmatta. Det är lite smärtsamt. Och sen hade vi utanför matsalen, där gjorde vi det istället högblankt. Och så satte vi lätta möbler så man kunde se i bakgrunden när man blir riktigt oväder hur saker kommer glidande. Då skulle man ju kunna säga att du jobbar ju också med den här känslan, alltså nästan så att man blir lite sjösjuk, alltså tillsammans med kamerarörelser och scenografin, hur man liksom berör och får med sig publiken. Men det var väldigt roligt att hela tiden tänka på det där. Vi försökte planera in så mycket som möjligt då, så liksom objekt, alltså förutom det liksom att glas och vätska rör sig, så här, vad kan vi ha för saker som gungar och gardiner som kommer ut liksom sådär. Så att, det var väldigt roligt att tänka. Och sen förutom den här matsalen så byggde vi också då en korridor med en hytt med 2 olika badrum. Och den hytten gjorde vi om så att vi liksom bytte möbler och ändrade om så att den kunde se ut som lite olika hytter. Visst har vi några fler bilder? Jag tror att vi ska prata vidare om själva genomförandet och de här. Då ska vi se vad vi har för bilder från just med tavlorna. Och
Precis, där hade vi ju bygget. Ja. Nu får vi se hur det blev. Ja, men precis. Där hade vi ett klipp innan också där man kunde se hur tavlorna gungar. Men här var liksom den färdiga matsalen. Och då ser man också det här blåa utanför fönstren. Det är ju det här blue screen. Så där la vi sedan in vågor och oväder. Ja, Det är lite mörkt, men jag tycker jag känner igen den här skådisen. Ja, men visst, det är Woody Harrelson som är filmens kapten. Och här är också, då ser man matsalsbygget där i förgrunden och lite längre bak är där korridor och hyttbygget. Och det är liksom lite täckt med plast där, för vi hade ju regn som slog upp. Vi samarbetade med SFX-avdelning, så vi hade regn som slog upp och vindmaskiner och även kräks som kom mot första spyan kom ju i något samtal där mot någon ruta. Just det, mot publiken. Alltså, har vi en film på de där tavlorna? Jag tänkte att vi ska försöka få upp den, för att det är ju faktiskt lite kul att se. Ja, så där testade vi lite då. Och det är klart, på ett sätt kan man säga att men det är lite orealistiskt att det gungar så. På en riktig båt kanske man inte skulle gjort så. Men det är, vi är fiktion och det känns roligt. Så vi hade några tavlor där och sen så byggde vi om, eller vi skapade egna oljemålningar av oväder. Så vi bytte ut just motiven och hade liksom sublima oväders också för rättigheternas skull då, i och med att tavlorna är mycket bakom de karaktärerna där, som den som syntes bakom Woody. Exakt, det är också någonting som man måste ha koll på, hur mycket man får visa och vad, och alltså hela den biten med product placement och loggor och Ja, men precis. Och det är ju lite olika filmer. Vissa filmer som bara ska visas i Sverige, men där kanske det inte är liksom, där är inte producenterna lika hårda, men är det mer en film som ska visas internationellt och framförallt i USA, så brukar det vara viktigare då att om det är en tavla som kommer i fokus, så behöver man ha liksom, rättigheter för att visa den. Du, just det här med internationellt och svenskt, är det någon skillnad på hur vi jobbar, eller är det liksom lite likadant? Nej, men jag skulle säga att det är ganska stor skillnad, framförallt på stora amerikanska filmer. Där har de ju oftast väldigt kort framförhållning, men de har också väldigt stora team. Och de har väldigt mycket olika liksom, funktioner. Scenografiavdelningen i Sverige är ju mer liksom, minimerad. Och jag menar, just på den här filmen så hade jag ju en ganska stor scenografiavdelning, men jag är ju också... Hur många personer? Jag hade ju en avdelning i Grekland där vi spelade in yachtens exteriörer och stranden. Så där kanske var 6 stycken grekiska medarbetare. Och i Sverige så hade jag kanske 10 personer eller så. Förutom då snickare och dekormålare och sådär. Så det är också på en film med många miljöer och med mycket byggen, så blir man ju också, då blir det mer personal. Och ibland så gör jag också liksom mindre filmer med en lägre budget och kanske inte något studiebygge överhuvudtaget, utan det handlar mer om att skapa ett pussel av befintliga platser som man gör om och så. Så det är ju lite olika hur det ser ut. Men i Sverige så känns det ju generellt som att det är, i USA så kan du ha en som bara ansvarar för gardinerna, en som bara köper in och en som bara är i studio och dressar eller liksom fixar i ordning i miljön. I Sverige har du ju en rekvisitör oftast, eller en huvudrekvisitör. Och det finns ju många funktioner här också, men det är mer liksom, kombinerade funktioner här. Vi ska prata lite grann om, vi ska be Louise när hon kommer in här alldeles strax, om att bryta ner vad de olika funktionerna gör. Men jag tänker just det här med att bli production designer och bli scenograf och jobba på små projekt kontra jobba på stora där det liksom blir otroligt. Vad ska man, om man vill bli scenograf, vad tänker du dig? Vad är ditt tips om man vill gå hela vägen upp? Men jag tycker nog, jag började ju läsa på konstskola först och sen så försökte jag liksom gå olika kurser. Det finns ju liksom inte så mycket utbildningar för scenografi just, det finns några stycken. Men så att man kan försöka hitta någon sån utbildning. Det finns ju i Skellefteå, det finns filmarbetarutbildningen i Trollhättan.
Så det finns ju några, men annars kan man kanske gå på konstskola rent generellt. Eller också börja jobba som praktikant, tycker jag är en väldigt bra väg in. För då får man också en inblick i de olika funktionerna. Och man kanske tror när man kommer in att man vill bli rekvisitör, och så inser man att nej, men jag vill jobba med grafik för film istället. Eller jag vill vara liksom attributör. Verkar jätteroligt. Så att börja som praktikant och få inblick i liksom de olika funktionerna och sen ta det vidare från där. Men jag jobbade ju som assistent till olika scenografer. Och det tyckte jag var en väldigt rolig och bra väg. Precis. Och då lär man sig olika lösningar, olika situationer. Ingen produktion är den andra lik. Man får alltid tänka om, tänka nytt, uppfinna på ett nytt sätt. Men jag tänker också... Det är också viktigt, tänker jag, att man känner till att nu när vi får produktionsincitament och det kanske blir en mer internationellt in- och utflöde av produktioner i vårt land, att man också kan tänka sig att när det kommer en sån här lite större produktion, då skulle jag kunna säga, hej, jag är greens person. Eller att man också liksom bygger fram en specialitet samtidigt som jag är fordonskunnig eller IT-kunnig eller sådär. Samtidigt som man kan jobba på våra svenska produktioner har man mer en bredd. Så, ja, men och det tycker jag börjar komma lite mer, att vissa riktar in sig på som fordon till exempel, eller grafik eller liksom så. Och det kanske inte fanns på samma sätt för 15 år sedan, men nu i och med att det ändå är ganska mycket produktioner igång, så kan man liksom vara fordonsansvarig och ha att göra. Och sen kanske man jobbar som rekvisitassistent eller liksom sådär. Men det tycker jag absolut, det låter som en bra. Ja, du, vad har du nu för tips till hur kan man liksom förbereda sig? Är det viktigt att ta körkort? Är det viktigt att liksom kan man se mycket på film? Ska man kolla upp vem gör vad? Eller vad är ditt tips om man vill... Ja, men körkort är ju jättebra att ha. Oavsett vilken funktion man jobbar i så är det jättebra att ha körkort. Men sen tycker jag absolut att om man bor i Sverige och man vill börja prova och jobba med film, så tycker jag att man ska kolla vem som har gjort scenografin till någon film man tycker om. Och så ska man ha av sig till den scenografen och fråga om man... Och ofta när folk frågar mig om de kan vara praktikant eller så tycker jag att ja, men absolut. Så det är bara att höra av sig. Och nu har vi också, ska jag säga, nu finns det ju också ett lärlingsprogram som vi har dratt igång yrkesnämnden som ett komplement där man faktiskt kan gå bredvid någon under nästan ett helt år. Och det är klart att då plockar man ju upp jättemycket och kan successivt ta delar av och avlasta och sådär. Så... Ja, men det känns ju som att det är viktigt för liksom tillväxten att man har praktikanter och att man tar in nya på sin avdelning. Så det brukar alltid vara, men som jag jobbar ofta, jag har ett liksom gäng som jag jobbar med återkommande. Och ofta är det någon som inte kan och liksom, det är ett så här pussel. Och sen så tar man gärna in liksom nya också. Nu ska vi alldeles strax avrunda, men jag måste bara tänka att det finns ju också möjlighet kanske att jobba inom scen och event. Har du gjort det? För jag tänker, kan man verktygen, kan man bygga och kan man liksom processerna, kan man bredda sig så och ta sådana uppdrag också? Ja, men det kan man absolut göra. Alltså jag har ju gjort, nu blir det lite sådär att när man kommer in på en bana så blir det att man fortsätter lite grann på den. Men jag har gjort någon teaterföreställning med en filmregissör visserligen då, men och även event och så. Nu hinner jag inte med det, men det är absolut att man kan ha. Det påminner ju mycket om varandra. Och jag vet att jag även haft så här, praktikanter som har varit arkitekter i grunden. Precis. Så det kan ju också vara att man har en annan utbildning som är närliggande som gör att man liksom, om man är sugen på att testa på någonting annat. Och då kan man ju verkligen komma in och spetsa sig innan någonting. Men det jag ville framhäva med det här, det är att man kan ju tro om man ska träda in från en annan trygg bransch att finns det tillräckligt mycket jobb? Jag kanske måste bredda mig och jobba med event och mässor och teater. Men alltså... Ja, men det görs så mycket just nu, så kommer man in så finns det så pass mycket så att man... Ja, men det skulle jag säga. Och vill man komplettera så finns det ju mycket, alltså det finns ju reklamfilm och produktfilmer eller event och det är liksom, finns ju mycket runt omkring som man också kan jobba med. Tack så mycket för att du kom hit. Ja, men tack för att jag fick komma. Supertack. Ja, tack. Vi ses! Yes!
Nu har jag fått med mig ytterligare en produktionsdesigner och scenograf i studion. Här har vi Louise Drake af Hagelsrum. Ja, det är det långa namnet. Det är det långa namnet. Och du har också en lång karriär. Ja, Hur många har du gjort? Så här 20? Nej. alltså det är väl nästan 60 filmer tror jag. Och tv-serier. Om man räknar, jag satt och kollade faktiskt lite själv nu på IMDB. Och det är ju några stycken. Det är det faktiskt. Ska vi ta en bara så här, 3 stora kliv från vad var det första och vilket år och vad liksom, kan du inte nämna några som liksom, för det finns ju så fantastiska. Ja, det finns ju många. Alltså i början så, kom ju från teatervärlden egentligen. Så att jag jobbade ju på Stadsteatern då och sen så behövde de en sommar. En rekvisitör på en film som Bodil Mårtensson och Anders Lönnbro gjorde som handlade om 60-talet tror jag. Och då så hoppade jag in där och på den vägen var det faktiskt som jag liksom hamnade i, också genom att jag jobbar med filmfestivalen i Göteborg ska jag säga. För där var ju väldigt många engagerade i film och produktion och tv och sådär. Så att det var ett givet kliv faktiskt att hamna där. Men sedan under årens lopp så har ju du har ju jobbat som rekvisitör och du har jobbat som scenograf och du har varvat och jag vet att på större internationella produktioner så har du ju liksom nischat dig och gjort rekvisita och så sen på svenska så har du kört bredare och som scenograf. Jag vet att du gjorde ju den här Magnolia. Ja, Melancholia. Melancholia. Ja, Magnolia hade jag. Ja, just det. Den hade varit något. Det hade varit. Men Melancholia är ju inte fel heller faktiskt. Det var ju fantastiskt. Och flera av Lars filmer då, som Dogville också, och Mandalay. Men Melancholia var ju ett fantastiskt projekt, får jag säga. De produktionerna står ju i en egen klass för sig för att de var fantastiskt bra planerade. Det var underbara miljöer att dressa upp och allt var bra. Men ja, och så tänker jag, du sa du Dogville och så tänkte jag så här, okej, scenografiavdelningen på Dogville, det var ju liksom tomt. Ja. Det var ju en tom studio. Så att du behöver ju olika typer av team för olika typer av produktioner. Ja. Och jag tänkte att en av de grejerna som vi ska försöka bena ut här idag, det är ju teamfunktionerna för att tydliggöra. Och då vet vi att det är olika för olika, men om vi utgår från en production designer, kan man vara production designer och inte ha en scenograf under sig? Eller är man scenograf då? Ja, det skulle jag säga. I Sverige har vi en ganska platt organisation. Om man jämför med de här internationella så är ju en designer liksom högst upp och också, ska man tala om då, ansvarig för både liksom scenografin, kläder, alltså kostym och mask. Alltså att man har ett övergripande ansvar för hela det visuella uttrycket. Och det gäller ju liksom i så att man håller sig till ramarna för det konstnärliga uttrycket som man har bestämt ihop med regissör och fotograf. Men det är ju viktigt att man då har någon under sig. Då har man art directors under sig som man kallar för scenografer kan man säga, som är ansvariga för till exempel ritningar och byggen och alla sådana special saker som behöver liksom ha och mycket budget också kan man säga. Är det inte mer, alltså när jag tänker en art director internationellt så är det mer så här, man kommer in med sina verktyg och sin lastbil och så sätter man igång bygget. Ja, alltså verktyg har ju inte art directors utan det är ju, det får man absolut inte ha. Utan det är väldigt viktigt att alltså man har sin linjal eller man har sin lilla lasermätare. Men annars är det väldigt viktigt att de som gör det ska göra det jobbet. Och då har vi ju alla set dressers som det heter. Som är de som ska dressa. Under art directorn kan man säga, då är det ju set decorator. Det är den personen som liksom bestämmer de individuella sakerna som möbler och mattor, tavlor, lampor, allt sånt där och bilar och hela. Men det gör man ju tillsammans med production designer kan man säga. Under set decoratorn så kommer ju alla de som ska ta fram och ställa upp saker. Man får inte röra någonting, man får bara titta på medan de ställer upp och sen kan man ändra på det. Men det är väldigt viktigt. Och sen så finns det ju då de som är på plats.
som är rekvisitörerna på plats som ser till att vid en middag att liksom tallrikarna åker ut och nya tallrikar kommer in och att det ser likadant ut. Att de har koll på kontinuiteten så att det liksom inte plötsligt ligger fel saker framme. Så att det är ju en större hierarki där. Jag måste fråga, är det den som vi ibland kallar attributör? Absolut. Man kan väl säga så här lite förenklat då, att vi har personer som förbereder och dressar miljöer som vi ska komma till. Ja. Vi har personer som är på plats med kameran, som alltid följer med kameran. Alltså i detta fallet attributör eller on-set. Props on-set, ja. Som ser till att förvalta det som har satts upp. Ja. Så att det faktiskt, och justera så att det väl funkar när man väl filmar. Justera för kameran som man säger. Ja. Och sen så har vi det andra teamet som tar hand om de platserna där man redan har varit. Ja. Det glömmer man ofta. Att man har ju dressat upp någonting som ska tillbaka till det ursprungligen var. För man går ju in ofta nu är det väldigt på alla tv-serier och sånt där så är man ju på location som det heter. Alltså man är ute på stan. Och då får man ju liksom kanske låna eller hyra in sig på ett ställe. Men det ska ju sen återställas och det glömmer man ofta. Men någon får göra det och någon får ligga före och bygga upp det som ska vara till nästa dag. Då, visst är det så att ni samarbetar med platsavdelningen och självklart Absolut. när det är privata villor och lite sådär. Och nu ska vi se, de har alltså dokumenterat innan för ägarens skull. Ja. Och vem tömmer? Ja, det gör ju vi. Det gör ju set-dressers som man säger. Då tar ni bort alla föremål som är befintliga och de magasineras. Och sen så dressar ni. Ja. Och så ser ni till att, vem ser till att skydda? Men det är platsavdelningen, va? Det ska platsavdelningen göra. Man har ett väldigt tätt samarbete med location, alltså med plats, som scenograf till exempel. För det är också vi som letar miljöer och hittar de som stämmer med. Det här är ju en jättestor lokal, men om man behöver rymd omkring sig för att kanske skapa en känsla av ödslighet eller vad som helst, så fungerar det väldigt bra och då gör man det ihop med location och då, med allt vad det handlar om. Eller också det är en liten intim lägenhet och då är det ju också location som har hand om kontakterna med ägarna och att se till att allt ser likadant ut när de kommer tillbaka. Och det tycker jag är väldigt viktigt att man tar mycket kort innan så man dokumenterar allting minutiöst. Det glaset står där, inte där. Så det är väldigt viktigt för ägarna att känna att de är hemma igen och inte i någon annan miljö. Och detta pratar vi också med Industry Talks för platsavdelningen, just så att vi blir välkomna tillbaka till de här platserna. För det är ju ovärderligt, annars måste vi spela in alltid i studio. Och det är ju fint när man har så här eleganta studios som vi såg. Men vi vill ju också ha en känsla av att vi befinner oss i verkligheten när vi skildrar historier. Jag vet att du har med dig vissa bilder också, som jag hoppas att vi ska kunna se här också, där du berättar om hur du jobbar. Du har skickat in lite från olika produktioner. Och då ska vi se. Då kollar vi om vi har dem redo. Oj, vad är det här? Här har vi, som det ofta är då när man jobbar som scenograf, så gör man ju mycket research och gör ett moodboard. Man hittar bilder och det kan vara liksom tusentals. Man håller på och liksom bläddrar bland olika för att få känslan, för att få färgerna, för att hela tiden liksom behålla historiens essens så att man liksom inte dövar och går för hårt fram, utan man vill liksom behålla hela den här historien så att den gynnas av det som omger, nämligen scenografin. Och så samverkar man med kostym, tänker jag ju också, så att det inte blir så här röd klänning på röd vägg. Nej, exakt. Så det är ett väldigt bra samarbete med både mask och kostym, självklart, för att det ska hänga ihop. Och då brukar man sätta upp långa såna här väggar med både en skiss på själva miljön man ska vara i, så man ser hur stort det är, och sen också en bild på den förstås, och sen allt som ska vara på. Då kan ju set-decoratorn ha tagit fram bilder på alla möbler, lampor eller speciella ting
Och det kan ju vara allt. Det kan ju vara sjukhus eller polisstation som är väldigt vanligt. Just Och då det. ska man ju liksom, vad är det för typ av skrivbord? Är det slitet eller är det high-tech? Är det Paris eller är det Prag? Så att det är väl väldigt roligt tycker jag att göra de här modsen. För då kan man ju gå loss och verkligen krydda det med så att det blir också tydligt för alla som går förbi. Ja. Det är ju det där med att planteringar och att sakerna, föremålen hjälper skådespelarna att leva karaktärens liv. Ja. Hjälper tittaren att förstå saker som vi kanske inte behöver säga. Har vi några fler bilder? Vad är det här? Ja, här har vi då, det är ju till exempel lite golvprover tror jag, och det är lite glas som man står längst fram med en liten låda på allting som skulle vara glasskivor ovanpå skrivborden för att illustrera att det var ett väldigt high-tech poliskontor i det här fallet. Och sen så bakom är det då massa bilder på det man har tänkt, alltså tänkta möbler, tänkta skisser. Det är väldigt mycket skisser som man laborerar med. Hur lång tid jobbar du med skisser och förberedelser med detta fallet? I det här fallet så skulle jag säga att vi höll på kanske i 6-7 veckor. Tror jag. Det var också mycket att man åker runt och tittar på plats och bestämmer den platsen. Och då börjar ju en ny process. Så att då har man liksom, nu är vi här och då går man vidare med den och utvecklar det. Så att man kan ta vara på allt man kan. Så att men det behöver man minst skulle jag säga. Så att det är en bra. Här har vi en bild till. Perfekt. Vad är det här? Ja, nu är vi då på den här Haijby-affären som var en tv-serie om Gustav V's relation med Kurt Haijby på sen 30-talet och fram till 60. Då hade ju kungen dött. Men de hade en relation och detta handlade bland annat om en restaurang som Kurt Haijbys fru hade som hette Lido. Och den byggde vi upp. I studio. Alltså själva restaurangköket ska jag säga. För att själva restaurangen var i en befintlig, så ibland är det flera miljöer. Men den här var vi tvungna att bygga för att det var ju med att de ska stå och koka och steka mat och allt sånt där. Ja, det är klart. Och då var det ett fantastiskt projekt att se det här stora bygget med kontor och liksom det var ett tvätteri och med allt disk och hela stora köket. Och det är klart. Då jobbar du ju med snickare. Det vet jag att du har ditt team med snickare som kommer in och om man är snickare idag, om man är trött på byggbranschen kan man... Ja, då skulle jag varmt rekommendera. Det skulle ju, tänker jag, skulle vara väldigt mycket roligare men i alla fall en kul grej att vara i en värld där inte allting det behöver ju inte hålla i 40 år utan det räcker att det är stabilt men att det ändå är liksom ett tillfälligt bygge. Så att på det sättet så har man roliga dagar framför sig och man får lösa mycket saker och det är mycket väggar som ska kunna lossas så att man kan ställa kameran där. Så man får bygga på ett annat sätt, inte så robust. Ja, nej. Grafiker jobbar du med? Ja, mycket bra. Det är ju en väldigt viktig del för det handlar ju om allt visuellt. Tidningar eller skyltar. Om man jobbar med epok så är det ju otroligt viktigt. För då har vi ju alla mat och allting som är varumärken kan man säga. Och där har jag jobbat med den här händelser vid vatten. Och då satt vi uppe i Arjeplog och jobbade. Och det är ju liksom lite långt bort från Stockholm och då måste man ha sin egen lilla fabrik av att göra grafik på kort tid. Precis, då ska vi titta på en annan liten fabrik. Det är nämligen så här att vi ska ringa in till... Ja, nu fick vi en bild till. Vänta lite, gå tillbaka till den. Hade vi en bild till? Ja, det här är Anna Haijbys kontor i restaurangen. Så att det var ju också, om man tänker, det var en liten yta på, vad kan det vara, 6 kvadrat eller något. Men med väldigt mycket saker och arkiv och papper och allt. Det går ju åt mycket, men det är vansinnigt roligt. För det är de små detaljerna som gör det tycker jag. Jag älskar det.
Jag tycker det är roligt med epok. Så att det här är, hon satt ju där inne och så kunde hon se ut när de lagade mat. Så det... Du, det blir ju en perfekt övergång till nästa inslag när vi ska få Rickard Wirén på länk. De små detaljerna. Ja. Nu ska vi se hur många små detaljer han har i sitt rekvisitaförråd som ligger i Eslöv. Eslöv, Skåne. Ja, Skåne. Okej. För vi har också sagt så här att när man vill in i branschen så är det ju jättebra att börja på de där företagen som levererar. Alltså teknikbolag för att lära sig kameror, ljusbolag för att lära sig. Ja. Och det här är ju också någonting, att lära sig stilhistoria, namn på möbler, förstå de små detaljerna. De små detaljerna, och det är liksom i det som jag tror att ändå, det märks ju om det är ett glas från idag eller om det är ett gammalt glas. Och det sitter liksom i hela stämningen på något sätt. Och det är man i Sverige så är det ju inte jättemycket rekvisitaförråd, men då har vi ju till exempel Eslöv. Då ska vi se här. Rickard, är du med oss? Ja. Hur kom det sig att du har startat det här rekvisitaförrådet och hur mycket rekvisita har du? Hur mycket jag har, det är ju väldigt mycket saker. Vad kan det vara? 1000 kvadrat. Pallställ överallt i massa lager och sen allt från små lagerhyllor med smått i smått saker, möbler, tyger. Så mycket saker finns det. Men det är också anledningen att jag är inblandad i ett förråd är ju egentligen eftersom jag jobbar i Skåne, och att ha förråd nära sig är ju väldigt användbart när man gör egna produktioner. För att som sagt, det finns väl något litet i Göteborg tror jag, och annars så har ju SVT i Malmö la ju ner alla sin drama och sina tillhörande förråd för ett gäng år sedan. Så då finns det SVT i Stockholm. Eller finns det då Danmark, men nu är ju kursen inte så. Och sen har de ju lite andra saker. Och gör man större produktioner så kan man åka till Prag och där finns en stort liksom. Men det är väldigt mycket epokfilm så det vi har i vårt förråd det är väl tillbaks till 60-tal kan man nog klara sig och sen fram till nutid. Så vi har liksom inte. Det krävs ju väldigt stora ytor om man ska täcka in alla tänkbara epoker, för det räcker ju inte med en stol från varje liksom från 1800-talet. Jag skulle säga det att herregud, visst det är ju, jag kan tänka att precis, jag förstår ju att när man själv är verksam scenograf så är det ju fantastiskt. Det är ju ett hållbarhets alltså aspekt i att man då bevarar, man återvinner, man kan kanske måla om, fixa och använda nästa gång. Så märker du också att det är tänker du också att det är ett sätt att jobba mer hållbart och mer ekonomiskt hållbart? Det är någonting som vi försöker. Det är ju en del av att man startade, eftersom man känner att om man gör en film eller tv-serie och sen efteråt så kastas ju merparten. Teammedlemmar och så kan få köpa ut små grejer om de vill ha, men oftast är det ingen som vill ha. Produktionsbolagen vill inte, det är ingen som vill hålla lager, för det är inte roligt att ha lager. Så då kastas allting och sen 2 månader senare så köper man in samma saker igen. Så att det kändes ju liksom lite dumt. Och nu kan jag tänka mig också när vi har internet, jag menar teknikbolagen, vi hade med ljud- och bildmedia och Red Brent, och där finns ju bilder på varenda sak, så att man kan ju också, även fast det blir lite fraktkostnader så kan man ju i alla fall söka och se vad som finns. Men Rickard... Det är ju tyvärr så görs det ju liksom inte tillräckligt många stora produktioner som också förstår att man kan betala hyra för saker. Så det är alltid lite strid med ekonomin. Och där är det ju typ SVT i Stockholm som klarar av att ha personal ständigt och kan dokumentera och sådär. Men för
oss att liksom fotografera allt och lägga upp i databas och ha personal som då behöver man fler producenter som förstår värdet och ger sina scenografiavdelningar pengar till att hyra rekvisita. Det är också en sak som oftast inte räknas in. Det är ju, ibland kan man ju få produktioner som, ja men den här är ju från Ikea eller den här, oj kostar den att hyra, men det är ju liksom lika mycket som man vill ha de här specifika sakerna som man verkligen vill ha till de olika scenerna. Så är det ju, det bolagen spar är ju enormt mycket tid. För annars har du ju rekvisitörer som ska åka till 30 loppisar och hem till mormor. Men det är ingenting, tyvärr så är det oftast ingenting man riktigt räknar in. Man ser mest liksom, jaha, 2 soffor, vad kostar det? Men poängen här är ju också att man kan åka till ett ställe med lastbil och hämta mattor, soffor, tandborstar, glas, klockor. Ja. Så har man ju sparat ohemult med tid. Ja, jag tänker så här också att syftet med de här Industry Talksen är ju att också bredda och sprida kunskap om hur man kan komma in i vår bransch och att det behövs folk och folk som kan saker. Och det handlar inte bara om nutidsrekvisita, att veta och kunna dagens stil och alltså att man kanske är en så här homestylist och kan stil och form, utan jag tänker också att lära sig, att förbereda sig för att gå mot en karriär mot rekvisitör och scenograf, kan det vara ett bra ställe att börja? Jag vet, utomlands så gör man ju ofta så när man kommer in att man jobbar på ett rekvisitaförråd. För då lär man sig ordning och reda och man får koll på det. Är också ett flöde i det att produktionerna kommer till en, så man lär känna branschen. Vad skulle du kunna tycka att det är en bra idé att man kommer in och gör lite praktik hos er och lär sig? Det har varit fantastiskt. Då vet vi det allihopa. Hörrni, nu så faktiskt så ska jag tacka. Det får bli fantastiska slutord. Om man vill komma in i rekvisitabranschen så vet vi att man behöver lära sig vad saker och ting heter, hur tunga de är, hur mycket de mokas, var de finns, vad de kostar och såklart hur man kan använda dem i olika typer av sederier. Ja. Och så att det är väl en jättebra. Så sen så kan man ju självklart också kontakta en person och ta reda på när det är ett projekt på gång. Om du tar in en trainee hos dig, vad får de göra då? Det får bli din sista beskrivning för att se till vem som ska ringa dig. Ja, men jag tycker ju om att folk är nyfikna. Jag tänker ibland att man blir så glad när folk liksom tittar sig omkring och upptäcker små konstiga saker på en gata eller vad som helst. Att man är uppmärksam och nyfiken. Och precis som att man går omkring jag har också ett rekvisitaförråd nämligen. För jag älskar ju att spara saker. Jag står inte ut att de slänger på tippen och sånt där. Att det är såna fantastiska saker som försvinner. Så jag har ju ett eget. Men det skulle jag då låta de personerna. Dels att man får läsa ett manus och bryta ner så man ser. Det kanske i första inte ser ut som att det var så mycket saker. Men när man börjar titta på det hela perspektivet så är det ju så bullar det upp sig. Och det är då man kan gå runt i ett förråd och liksom ta allt det där extra, krydda. Och det är väldigt roligt. Och att också, att läsa det på det sättet som man ju gör. Det viktigaste, liksom, det får man säga. Så att nyfikenhet och att man inte är rädd för att ta kontakt med folk. Att man är social, så att man inte är rädd för att ringa. En del har svårt för att liksom, man vill bara mejla. Men man ska ringa, för det är liksom just det där face-to-face value. Och jag tänker också faktiskt, som jag pratade platsavdelningen också om, att det är ofta så när man tar kontakt och man hyr och man lånar grejer. Vi representerar ju film- och tv-branschen. Ja. Och att vi är approachable, att vi finns här och att man liksom tänker att man också representerar våran bransch utåt. Och att man också vet hur man ska ta hand om man hyr föremål eller rekvisita. Att man inger förtroende i att man vet hur man ska använda det till exempel. Man måste kunna ställa sig på andra sidan och tänka om någon frågade mig det som man själv. Och att man liksom också, man kan ju
alltså man måste inge ett förtroende att man tar hand om de här sakerna och inte, det är ju ändå ens eget behov, inte den andra personens. Så man måste värdera och ta hand om det. Det tror jag är jätteviktigt. Men det klarar ju de flesta, tror jag. Och sen är det ju en sak till. Man måste också vara lite självgående i att kunna identifiera. För det är ju också det här med att ni kliver och klättrar mycket. Och ibland är ni och förbereder scener och lite ensamjobb. Ni förbereder morgondagens scener och ni riggar och sätter gardiner och det är upp och ner på. Att man också har med sig lite grann av det här med att sandsäckar, fästa grejer. För det är ju också lite hög höjd. Det kan vara skyddsutrustning, att man ska veta när man behöver det. Ni sprayar, det är också dem. Det är väldigt viktigt att man bär rätt. För vi har ju inte så många set dressers, vilket skulle kunna vara liksom 5 gubbar i 50-årsåldern. Utan det är ju vi som ska bära, och då ska man ju bära rätt för sin rygg och tänka på den. Man har bara en. Men bara man liksom tänker på det, och också med att man har munskydd eller att man helt enkelt är försiktig. Så man inte går ut på ett tak om det, utan att veta att det håller och allt sånt där. Så det är väl... Och där jobbar ni också nära platsavdelningen med just riskbedömningar och sådär. Ja. Men fallfärdiga byggnader, ibland det kan det vara fantastiskt. Det är så patinerat och snyggt, men det måste ju också hålla. Ja, och det får inte vara någon asbest i dammet eller så Nej. när man står och skakar de där mattorna som man ska bära ut. Det har jag varit med om. Och så tänker man, oj, hur nyttigt var det här? Men jag överlevde i alla fall. Bra. Då hoppas jag att då vet ni som tittar här att vill ni in i den här branschen och jobba med scenografi och rekvisita och dekor och bygge, så kan man kontakta ett rekvisitaförråd. Det finns i Göteborg, det finns i Skåne. Jag vet inte om det finns något i norr, det får vi kolla på. Men man kan också höra av sig till en scenograf för att det finns möjlighet att komma in och lära sig och gå bredvid. Och har man tur då så kan man komma med på många olika typer av produktioner. Man kan också få åka utomlands och följa med någon och lära sig hur man jobbar där. Så tack så mycket för att du kom in idag, Louise. Tack. Och vi tackar från yrkesnämnden och vi tackar scenografiavdelningen.